tredjeplatsen där. Attackeras på insidan och 640 Kalle Karlberg. Karlberg upp mot tredjeplatsen. Och Nilsson tappar ner till fjärdeplatsen då. Nu handlar det om att knyta ihop den här säcken också. De hotar bra ordentligt bakifrån, vill jag säga. Ja, det är väldigt jättast just nu på grönt. Det är Kalle Karlberg som ser det framför där. Ja, Karlberg kan hitta på samtidigt. Så det händer till de första platsen också. Fortfarande led. Kommer Karlberg på riktigt raka bort mot fallkurvan borta. Ja, han får hamna väldigt långt ut och viker tillbaka och ser det platsen. Vilket gör att Ovan Nilsson börjar närma sig. Det är faktiskt två skolor som gäller och det är där som kan vara finalnagen och den andra. Det är en fjärde platsen då. In i fallkurvan fortfarande Johan Lundén. Robin Stjärnström på tredje eller andra platsen där. Kalle Karlberg på fjärde platsen. De fyra första platserna inne mot målkurvan nu. Då ska vi se vad det blir utav den här fortfarande så håller Nordén i målkurvan och kommer att vara in i den också. Även om det är en nöjda arbetslag mot andra platsen. Och det är en under efterdragande Karlberg och på fjärde platsen.